I den här videon så ska jag visa alla mina nagellack och den här videon har varit väldigt, väldigt efterfrågad. Och jag tänkte faktiskt vara snäll och visa dem en och en så här för er. Det är egentligen en återanvänd chokladask som jag har tagit och stoppat mina nagellack i. Men alla ryms inte här i, men det här är de flesta och nu har det ramlat ganska mycket här. Men ja. Det är i alla fall vart jag har mina nagellack. Jag tänkte börja visa mina Isadora nagellack. Då har jag först det här vita nagellacket och det är en nail whitener och det är Wonder Nail Extra Long Lasting Quick Dry och det är nummer 604 nail whitener. Sen så har jag en till vit och det här är nummer 103 Pearly Frost. Sen så har jag ett graffiti nagellack, ett blått glittrigt. Och det är nummer 814 Mad Blue. Sen så har jag till graffiti nagellack och det här är ett vitt graffiti. Och det är nummer 802 White Art. Sen så har jag ett Magnetic Nails nagellack och det här är metallic mörkgrönt. Och det är nummer 856 Steal My Heart. Sen så har jag två stycken från Holographic Nails. Den här serien. Och då har jag en mörkblå glittrig och en röd glittrig. Sen så tänkte jag visa mina Depend nagellack. Och då har jag först det här mintgröna. Sen så har jag ett svart från Depend och det är nummer 39. Sen så har jag ett knallorange därifrån och det är nummer 124. Sen så har jag ett mörklila därifrån och det är nummer 324. Sen så har jag ett guldigt därifrån och det är nummer 45. Sen har jag såklart också ett silvrigt därifrån och det är nummer 47. Sen så har jag ett knallgult, ett neongult, 35 tror jag. Sen så har jag ett mörkblått därifrån. Sen så har jag ett ljusblått med lite skimmer i sig och det är nummer 228. Sen så har jag ett pärlvitt därifrån och det ser ut så här och det vet jag inte heller vad det är för nummer. Sen så har jag ett röd-lila, typ plommonlila nagellack därifrån och det är nummer 323. Och sen så har jag ett Powerflex Nail Stranger därifrån. Och det är nummer 184 tror jag. Sen så har jag från Joy Rose. Då har jag ett vitt, ett gult, ett ljusrosa och ett ljuslila. Sen så har jag lite nagellack från Paris Memories. Och då har jag först det här topcoatet som ser ut så här bara. Sen så har jag ett solgult. Och sen så har jag ett lila. Och sen så har jag ett rosa. Och sen så har jag ett till gult faktiskt. Och det ser lite annorlunda ut. Det har som en annan form. Undrar om det inte är samma färg. Jag tror det. Sen så har jag ett knallrosa nagellack från L'Oréal Paris. Och det här är i nummer 210 Shocking Pink. Just det, sen så har jag ett till nagellack från Depend och det ser ut så här och det är bara vitt nagellack. Sen så har jag ett nagellack från M&E och det är då Maybelline New York och det är en väldigt fin lila färg. Det är nummer 553. Sen så har jag ett från Sil Paris eller någonting och det är en väldigt fin ljusrosa färg. Sen så har jag ett gulguldigt från Kicks och det här är i nummer 52. Sen så har jag ett litet base coat från H&M. Sen så har jag tre små lack från H&M också. Ser ut sådär. Och det är ett mörklila, ett rött och ett mörkrosa. Sen så har jag några från Nordic Cap. Och då har jag först ett top coat därifrån. Sen så har jag ett vinrött med lite lila. Sen så har jag tre stycken härligt rosa nyanser och det är de här tre. En ljusrosa, sen så är det en lite mörkare rosa och sen så har jag en chockrosa som ser ut så. Sen så har jag ett vitt från Claudia och det är nummer 137 White Tip. Sen så har jag ett Perfect Match Pink Cocktail och det här är två stycken Depend nagellack. Och sen så har jag ett top coat och base coat från CAT. Men det var den här videon och jag hoppas att ni tyckte om den. Hejdå!